Och så var det mycket bra på tv idag också, såg jag. Det var en ny serie som startade. En stillbildsserie i svartvitt om livet i Åmål för 100 år sedan. Ja. Yeah. Sånt ni missar faktiskt. Går bara i ett avsnitt. Mm. Livet i Åmål för 100 år sedan. En stillbildsserie i svartvitt. Vägen till Åmål för 100 år sedan. Denna väg döptes anno 1897 till Storgatan. Arbetaren. Åmåls enda arbetare som i folkmun kallades arbetaren. Arbetarens hustru. En liten kvinna i sina bästa år. Åmåls enda av sitt slag. Arbetarfamiljens bostad. Arbetaren och hans slitna hustru utanför sin torftiga boning. Arbetaren arbetar. Arbetsuppgifterna vore många för den idoge. Åmålan. Åmåls enda målare som i folkmun kallades Åmålan. Åmålan med hustru. En söndagspromenad på Åmåls lugna gata. Lördagskväll. Det stora lördagsnöjet var att sammanstråla vid Åmåls godsstation. Muntration kunde uppstå då något oförutsett inträffade, som här. Notera arbetarens tappade trätoffel. Rånan. Ett mycket skumt element var denne rånare. För övrigt Åmåls ände. Byfånen. Åmåls enda byfåne som i folkmun kallades Löken, eftersom han grät när man skar i honom. Cyklisten. Atleter voro sällsynta. Denne spänstige yngling genomförde dock sina allra första cykellopp helt utan velociped. Vy. Utsikten från Åmåls högsta punkt, Åmålans flint. Slut.